Ska vi lägga lite näver? Fast egentligen är det kanske lättare att lägga lite med den här som har varit i press ett tag. Kanske den inte rullar upp sig så. Ja, vi gör det. Om det, man säger det här är liksom takfoten. Så hit. Så får man ju lägga så att den liksom får lite möjlighet att rulla ner sig. Du får en dropptunga då? Ja, visst. Och då var det så himla jämnstora bitar alltihop. Man kan ju gärna börja längst ner med lite kortare. Ungefär som när man lägger takspån. Så får man, ja, sen lägger man en lite längre nästa. Så att man så småningom uppnår 3 lager. Då skulle man ju ha en bit som den här var ju liksom lite, den var lite för jämnlång egentligen, men principen känner ni ju i alla fall då. Så att om man skulle ju ha haft någon som har varit ändå längre förstås då. Ja, tar den då. Då når man ju så här långt. Då kan man ju fortsätta med nästa då, så att den går över in på understa lager. Och sen är det ju att lägga ungefär med samma överlapp. Då har man så här jämnstora bitar, så blir det ju ungefär på det sättet. Och då har man 1, 2 och 3 lager där. Som sagt var, principen är ju samma som ett spåntak. Och då får man ju se till då så att det inte är så mycket skador så att man befarar att det rinner igenom. Här har vi ju en spricka exempelvis i en spån. Där kan man ju då få lov att kanske lägga en extra under. För att vara säker på att man får ut vatten som kan komma igenom. När man använder sådana här bitar, man väljer inte bort dem? Ja, du kan ju göra så här. Ja. Så, för det går ju att använda även den här lilla biten. Så att det är ju vilket som. Men också då att man har en någorlunda rejäl in på läggning liksom i sidled. Så att det inte kryper iväg. Ja, alltså det att det blir liksom en springa rakt ner så där. Men har man torv då kan man lägga med fördel i den riktningen. Då lägger man på torv eftersom man kommer upp över taket. Men då har ni på takvedssektionerna bort eftersom också då? Ja. Då gick man liksom upp till nock och så la man på takved. Och så gick man en sektion till liksom. Och jag tror att det är enklare så i alla fall. För då slipper man trampa så mycket på nävern. Man lägger på en helt torr näver? Ja då. Hur måste den vara torr? Nej, det vet jag inte om den måste. Det vill jag inte påstå. Det var väl bara det att vi hade torr näver. Så att, Nej, men kan det bli något problem om den är väldigt fuktig när man lägger? Eller det blir ju det under torrtorkning? alltså, jag tror inte att det blir problem.
där kan jag tänka den helt och hållet. Mindre skör om man är fuktig. Ja, visst, det kan den vara. Ja då. Det är en synpunkt, absolut. Det är ju det att köper man näven nu och kom från Ryssland, då är den ju torr. Det är ju så, men det är nog ingen katastrof om det regnar på den. Men det får man ju kompensera när man lägger näven sen, att man kanske lägger ett lager till då. Och se till att man inte får de där håren genomgående. Det är ju därför egentligen som man lägger flera lager, det är ju för att säkerställa sig att det vatten som rinner igenom det hår som fångas upp av ett undre lager då och leds ut. Så många lager lägger man då? 3 eller? Ja, 3 är väl minimum egentligen. Men man har ju hört talas om ända upp till 12. Fast jag har aldrig sett det. Men är det dålig näver då eller är det? Ja, men jag skulle också kunna tro att det beror på att man kanske har lagat taket någon gång. Och så har man lagt på flera lager, tagit bort, eller om takveden har varit dålig har man bytt takved och då har man kompletterat näven. Så att det är därför som det har blivit så många lager, för jag har svårt att tänka mig att det finns någon finess med att ha så många lager från början. Det här, vi räknade ju på den här logen, så Ja. att det var ungefär 40 kvadrat kanske. Ja. Snack om 6-7 kilo näver per kvadrat. Ja, någonstans. jag har någonting i bakhuvudet som säger att man räknar något sånt. Sen beror ju lite grann på näven, hur tjock den är och så där naturligtvis. Men Men, bara som någon riktig. ja, Men då är det en 240-280 kilo till sånt tak. ja, Det blir ju lite pengar på det här. ja, det Det är blir ju bra det. affärer. Ja,